Ja, vi önskar dig i alla fall lycka till här idag och i fortsättningen med lag SM då för Getinga. Tack ska du ha, Per. Tack. Ja, vi har nu fått tag på Stefan Karlsson från Indianerna. Stefan, du siktar på vad då här i dagens tävling? Ja, det är att komma så långt upp som möjligt på fältet. Prispall? Ja, vi får se. Ska åka om det först. Du har gått ganska så bra för dig i seriesammanhanget här med för Indianerna. Ja, det kan man väl säga. Det har väl gått hyfsat tycker jag. Har du någon du är speciellt rädd för här ikväll? Ja, det är många, det är hårt. Det är inte någon speciell. Vågar du tippa någon segrare? Nej, det vågar jag inte, det är jämnt. Din cykel, hurdan är den och hur har den gått för dig under säsongen? Ja, den har gått bra. Den har inte haft några problem med just med den. Den fungerar bra. Så jag tror han kommer att hinna med också. Ja, jag önskar dig lycka till här idag och tackar dig så mycket. Tack ska du ha. Tack.